Hej tjo polk, jag en helt ny video, idag är det torsdag och det är 19 december vilket betyder att vi har weekly League Rewards och att det är 19 avsnittet av julkalendern och jag hoppas att ni fortfarande hänger med för dagens bokstav kommer fortfarande komma in i den här videon längre fram som ni säkert vet och innan vi startar igång den här videon så vill jag bara säga till att jag gästade Lucas YouTube Youtube-kanal igår, Lukas Sinjo eh, ni ser vem det, vet vem det är ni vet redan nog vem det är jag lämnar en länk till den videon och beskrivningen jag var med i hans ladronresa eh, och eh, det är lite intressant avsnitt där så gå in och kolla på den om ni inte har något att göra efter den här videon. Och uh, yes, jag länkar en länk till den i beskrivningen. I alla fall, boys and girls, idag så har vi mina uh, weekly rewards. Senare idag kommer jag gå live på Twitch. Uh, länk finns också i beskrivningen. Twitch, jag heter Runway Place. Ungefär klockan, jag tror klockan tre idag, kommer jag vara live på Twitch. Från tre till typ sex, sju, åtta runt den tiden. Så kom gärna in. Uh, vi, kommer öppna, vi kommer öppna weekly rewards hela streamen och yes. Jag kommer snacka mycket mer i det här intro det här kommer vara en lite kortare video. Skitsamma, vi hoppar rakt in till Weekly Grossen. let's go! I alla fall, vi går in till Team of the Week och kollar vilka spelare vi kan packa Så vi har den här Team of the Week vi kan, vi kan packa just nu Och vi har Mo Salah, Mohammed Salah, Goat, älskar honom, vi måste packa en Salah Okej, okay? jag ska visa er varför vi ska packa en Salah. I alla fall, eh, vi har en Coutinho, jag tar jättegärna en Coutinho, han är en fett bra in-game eh, Ni som inte har testat Coutinho, eh, jag rekommenderar honom fett mycket med hans 5 star skills och så vidare, han är bra cam. Vi har Kevin De Bruyne, han hade varit fett jävla bra. Vi har Tio Hernandez, Tio Hernandez Vänsterback från Milan, jag hade lätt tagit han i röd. Uh, jag hade inte tagit Vertongen, eller jo för rating kanske. Sancho hade jag tagit, varför inte. Vi har gervinho jag vill vet, jag, jag vet inte ha honom. Jag vill inte ha någon annan, Men De det jag vill ha är Coutinho, Kevin De Bruyne, Hernandez, Eh, Salah och eh, Sanchu, så det här går inte också helt okej ut där. I alla fall vi går rakt in till Weekly den här, det är de jag vill packa. Och varför, innan, innan vi går till Weekly varför jag vill packa Salah, är för att jag har Salah i mitt lagus nu. Det jag tänkte göra är att jag gör så här och så att vi byter ut den här Salah, och lägger in hans röda, då är Salah på full kemi. Och, eh, eller egentligen det spelar det ingen roll, bara att det för att han var på full kemi innan då också, men. Eh, jag vill jättegärna ha honom i röd, eh, för då kan vi köra ner på höger mitt istället. Ja, varför inte liksom? Det har varit mer nice. Och sen ha en röd Inform. Tänk jag ha, rö ha röd Inform så alla och en röd Inform man är bredvid vandra. Det där hade varit fett jävla nice. Så vi får hoppas på det. Vi tar den här för, för videons skull. Fyra megapaket för videons skull. Rank 3. Absolut, absolut. Jag har inte spelat så mycket, week Eller, så mycket DIV Rivals den här veckan. Och så tar vi emot våra Foot Champions Rewards. Jag kom faktiskt guld 3. 15-3 gick jag. Uh, vi hade 15 vinster, 3 förluster. Det är, ändå, det är fan fett bra, så jag stannade där, jag hade inte tid att spela klart mina matcher. Så, i alla fall. vi hoppas verkligen på en nice form. jag tror verkligen att vi kan få ett shit. Men, vi kör. Let's go IAEG, yeah. ge mig en rörsala. kom igen! Okej, okay, nevermind, vi fick han här. Okej, okay, nästa player pick. Kom igen i ge oss något nice. Oh, herregud. Uh, vi tar väl den här, jag har ingen aning. Det här var riktigt dåliga. Fuck sake. I alla fall, uh, det vi gör är att vi går till paxen och säger, eller jag hoppas på att vi packar något från Pax istället. Uh, vi börjar med megapaketen, Se ifall vi kan få någonting från dem. Kom igen IA! Kom igen i Jag som åker till den här. Come on! Ja, uh, vi börjar med en bra, det är en bra start. Är det en, jag tror det är en board down. England, mittback. stå. okej. Okay. Uh, inget mer i packet, vi skickar det till klubben och så uh, en Dombelé, jag tror att han går för Jack, shit. Okej, okay. vi har ganska många mega paket här, vi har typ fem stycken och vi kör, vi kör den här, vi kör den här, kom igen er. Ge oss en walkout här, eller en vi har så, jag har sån in-form. Så vi får typ 10K. Ingenting i den här heller, fan! Det här är inte bra boys, det här är inte bra. Ni, ni får jättegärna kommentera i kommentarsfältet varför röda in som ni packade eller vilka, vad ni packar från era vanliga pack, så Kommentera i kommentarsfältet så jag vet ifall ni, såhär, ifall ni vill dela med er av vad ni packade uh, Pack nummer fyra, eller nummer tre tror jag det är Tredje megapaketet, det här är någonting Det är en inform walkout! Frankrike, vem är det här? Ja. Oh. Ey, vi tar den här. Snälla säg att det är tradeable Lecomte 86 Snälla säg att det är tradeable, EA, please Ganska bra, vi får en walkout det är untradeable, fan! Aj, det är untradeable, rip, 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 rip Vi tar den i alla fall, jag ska inte klaga Jag klagar inte uh, Vi skadar dem här och så tar vi nästa uh, mega paket. Vi fick ändå en walkout, vi tar den här okej? Okay? Vi kör, kom igen! Kom igen i Kan jag få en back-to-back walkout? Jag tror inte det men Det är det absolut inte, vad fan är det här? Champions League -kort. aj, aj, det här är inte bra Guerreiro, Guerre Guerreiro? Guerreiro? Två stycken megapaket sen har vi ett 50K kom igen EA Sports, ge oss en till walkout här nu då. Kom igen, vi satsar på en till walkout innan videon är slut. Åh oh, det här är not. Mm. Är det i form? Spanien? For Aduris, Aspas, 84 aspas 85 aspas, okej. Okay. Nice, nice, nice. Jag tror den här är tradable faktiskt. Jag tror de, denna och nästa är tradable, så... So, ja, uh, ah, det är det. Är, det, är, det är tradable Hur mycket går han för? 10K? Mm. Decent, decent, decent. Eller nej, nej för fan 1K också. Och så skickar vi dem Två stycken packs till boys, kom igen. Vi kör ett på den här. Kom igen. Kom igen. Vi sa alltså en walkout här, kom igen. Walkout. Kom igen i sports. Ja, det här är någonting Aj Vi har en Italien. Jag har fortfarande inte packat en team of, team of the year nominikort. De här team of the year korten vi fick. Jag har fortfarande inte packat en enda. Så vi får se om vi packar någonting, alltså. Jag får se om vi packar någon av dem idag. Eh, vi har ett sista pack och chansen att packa någonting i den. Okej, okay. så kom igen dig. Det här är inte omöjligt, okej? Okay. Så, shot nose på den här. Boom! Kom igen! walkout, kom igen. Kolla, det kommer vara någon, ingen boar down. Jag visste det. Jag, jag visste det. Hur kan 50 K-packs vara såhär? Åh oh, jävlar, den här gick av. Han vill Inte han bore down? 83 jag är förvirrad. Oh my god, 50 packs är de sämsta packsen på spelet, alltså FIFA fan. Grimaldo, vad fan ska jag göra med en Grimaldo? Vad ska jag göra med, han går för 3K. Vi tar den. Sigurdsson går för 1,5. Sken transplistan. Och ja, oh, boys and girls, det här var veckans uh, Weekly gross för mig. Inte något speciellt alls, vi fick en uh, målvakt, Lecomte. Le Och ja, uh, oh, det blev tyvärr ingen salah. Och uh, de där två röda informations som vi fick kommer att gå åt eh, 86 plus player pick förmodligen framt i framtiden när vi, har tillräckligt, eh, när vi har tillräckligt av dem och eh, man är äger tillbaka på sin, på sin position och alla gå tillbaka till sin tills in position. Och, och by the way, så vi inte glömmer, dagens bokstav är N. Så yes, ni vet det. Let's go. I alla fall boys and girls, det var mina Weekly Gores för denna veckan och det vi hade för den här videon. Tack så fan för att ni tittade. Yes, ni får ha det bra ses vi igen imorgon. Ha det! Så jag säger Palestina get free from the Nina Fria Palestina from the Nina För alla de som dör där jag ber en dua Jag vet ni har det tufft fucked up i Donna För jag ber en bön fria Palestina